Hej! Nu ska vi träffa min gotländska kompis Niclas Rodhborn som har inspirerat oss till 100 tag. Och tanken med 100 tag är att alla som sitter i rullstol ska göra minst 100 tag i drivningarna i en lätt uppförsbacke varje dag under resten av livet för att få bättre kondition, bli starkare och må bättre. 100 tag gör vi 08 Free Masters tillsammans med Suicide Zero och vår fantastiska ambassadör Niclas. Följ med! Niclas, kan du berätta om bilolyckan du var med om för drygt 30 år sedan? Ja, jag är född och uppvuxen på Gotland. Jag var tillsammans med en tjej som var 17 år gammal och jag var 19. Och en kväll när vi ska sova över hemma hos mitt så drabbas hon av någonting så ovanligt som plötsligt hjärtstopp och går bort på en gång. Från en sekund till den andra så var hon död från att vara helt fullt frisk. Och det här blev en otrolig chock för mig och min familj och hennes familj och alla runt omkring. Och jag mådde extremt dåligt, sov dåligt, åt dåligt. Och gick ut i gymnasiet någon vecka efter det hände och skulle sommarjobba inne i Visby. Det var sommaren innan jag skulle in i lumpen i augusti. Och knappt två månader efter hennes bortgång så sätter jag mig i bilen klockan 5 på morgonen och kör mot jobbet. Och jag vet inte om jag drabbas av en blackout eller om jag somnar vid ratten eller vad som händer, men jag kommer av vägen med bilen och kör in i en telefonstolpe och vidare in i ett träd där det tar ett tvärstopp. Och jag flyger ut ur bilen och någonstans på vägen så bryter jag ryggen och drabbas av en förlamning i benen som från den sekunden är bestående än idag 30 år senare. Niclas, vi idrottar en hel del tillsammans sedan på Gotland innan olyckan. Men vilken betydelse har idrotten haft för dig efter rullstolsburen? Ja, precis. Det var en stor del av mitt liv innan olyckan. Framförallt hockeyn de sista åren innan olyckan satsade stenhårt på. Så när jag sen insåg att det kommer bli ett liv i rullstol så var det en jakt på att hitta en idrott som jag tyckte var rolig att göra. Och när jag hittade rullstolstennisen så kunde jag sätta upp nya mål. Jag hittade tillbaka till livsgnistan och började satsa mot Paralympics och bli professionell rullstolstennisspelare. Så att om idrotten betyder mycket innan min skada så ska jag väl säga att den betyder ännu mer efter olyckan faktiskt. Nu uppmanar vi alla rullstolsburna att göra minst 100 tag varje dag. Vad är de stora fördelarna med det? Ja, förutom de uppenbara då att man blir starkare och man får bättre kondition så är det ju även mentala vinster på det här. Att man känner sig gladare, man mår bättre och man kanske får lite bättre självförtroende. Och vi som sitter i rullstol, det är väldigt viktigt med förflyttningar för oss att det fungerar. Så att kan man bli lite starkare och kanske hålla ner sin tyngd i kroppen lite grann så är det lättare med vardagslivet. Så att hela vardagen kommer att bli lättare. Och risken för framtida sjukdomar minskar ju också. Kan du ge några tips på vad man ska tänka på vid backträning med rullstol, tack? Ja, det man ska tänka på är ju att försöka luta fram kroppen lite grann så att man trycker upp kroppen i varje tag man tar på drivringarna. Och ju brantare backen är, ju kortare tag måste man ta så att inte man börjar rulla baklänges. Och sen har jag tänkt ganska mycket på det här att vi är ju alla inte lika starka i överkroppen. Man kan ha en funktionsnedsättning även i armarna till exempel. Och man kanske är äldre också och blir svagare. Det kommer jag bli någon dag. Jag kommer att köra det här resten av livet. Och då kanske inte backen ska vara så brant. Utan känn efter själv vad man klarar av. Kanske plant underlag för vissa med en ganska stor nedsättning i armarna är det bästa att börja med. Och sen kan man försöka se på mer och mer. Men det ska vara liknande 100 trappsteg för er som kan gå. Kanon, Niclas. High five!